Nu råkade jag se att flera från min redaktion var här och lyssnade. Ja. Ja, det brukar inte hända. Det var nog en speciell publik har du det, som följer dig. Mm, som dig. Ja. Det är lite yes ja, men det här, den, just Den här låten är lite mer jazz yes mm. än, än den andra. på plattan, tror jag. Mm. Ja, Det finns två, Amerika och den här. Mm. –Men är arkebuseringen av egot? Vad är det? Ja... Alltså, det är väl det där, alltså jag gick väl, jag har ju gått igenom en ganska stor grej när jag fick min dotter. Då förstås. Ja. Då, det blir en så stor grej att man måste jobba med sig själv. ganska mycket. Det, då? Ja, men det blir som att Man ska få ihop allting. Man ska få ihop sig själv mot sin, sin partner. Man ska få ihop vardagspusslet. Mm. Och så, men när man inte har vanliga tider till exempel som musiker, då är det ju en ganska många grejer som gör att det blir svårare helt enkelt. För du, få... du fick din lilla dotter, hon har ett musikaliskt namn då. Ja. Vad heter hon? Sohoe Blues. Den är tillägnad till henne. Ja. Eh, och, och hon är tre år, och då var du när du fick henne var du 43? Eh, 45 45 år 46. 45 den, 46. Så. Det är ganska gammalt. Ja, det var du som sa. Idag Jag kanske det, är ganska ganska... det är ganska gammalt, ja. Alltså det, det, man hinner grotta in sig mm. i, i sig själv. Då måste och man arkebusera som... egot? Ja, lite grann. Alltså det är ju lite dramatiskt uttryckt, mm. förstås, men det passar ganska, det passar ganska är, bra. Vet du vad jag tyckte när jag fick barn? Jag tyckte det var väldigt skönt att få ta undan den där egot och ägna sig men det fullt ut något nåt annat. Det tycker jag också. Mm. Men, men samtidigt så har jag lika starkt behov av det andra drar lika ja, mycket. Okay. För Jag känner att det här är jag. Ja. Det här ska jag visa för min dotter. Okay. Att det här är jag. Mm. Så det är hela tiden krafter som... Ja. Ja. Som ska leva bredvid, ja. sida vid sida. Mm. Men du har också varit intresserad av man och kvinna som, när man får barn. Vad händer då i en relation? Ja, massor med saker. Ja, massor. <laughs> ja, det är väldigt mycket saker. Man måste, det går liksom inte att surfa heller på ytan. Ja. utan man måste verkligen gå på djupet med varandra, mm. annars går det liksom inte. Nej, det? Och, och Det kräver ju bra kommunikation, öppenhet... Och jag vet inte om jag har alla de grejerna. Jämställdhet är ett ord, men sen så ska det omsättas. Precis. Mm. Det är supersvårt. Alltså. Det är mm. lätt att prata om, men sen, när man väl är i vardagen... Vad tycker du det... Det är svårast? Det svåraste är väl att kanske göra om sig själv. Där man har instinktivt i sin personlighet. Man kanske är forcerad i moment. Med småbarn är det jätteviktigt att, ha. att man gör saker och ting. Och, och, och jobba i ett team tillsammans och med andra. Och inte tappa bort varann. Ja, om det är, ja, mm. är jättesvårt. Alltså, eftersom Jag har jag jobbat så mycket i solo, solakt. Mm. Och, det blir, och det är väldigt självcentrerat. Mm. Och det, det, det får sitt pris, på något sätt. Men, men det är väl ditt sätt kan jag tänka mig, att bearbeta Med texter och musik så får man ju möjligheter att stanna upp och reflektera. Ja, det är jättebra. för mig är det, ju, det är räddningen att jag fick göra den här skivan. Men så är det ju med musik. Den är så räddningen för en själv och den kan vara räddning för andra. också. Mm. Du, vi pratade lite innan, du från från ja. att eh, Man har nästan som en etablerad artist tänker jag, ett ansvar för man kan ju starta en hel rörelse i en stad. Ja. Då har det varit mycket Umeå, ja. eh, Eskilstuna pratade vi om. Ja. Alltså, det är det här, och Piteå en gång i tiden också, va? Jo. att det behövs... Du sa det själv, behövs kanske en artist som blir känd så börjar det jo. växa fram en musikrörelse. Ja. Men då, alltså det är ju, den stora skillnaden är ju, tycker jag, om man är verksam i staden. Ja. Så vi har, så ett bra exempel är ju Matti Alkberg från, mm. från Luleå. Han tycker det är väldigt fantastiskt att han bor kvar där. Ja. Att han inte flyttar. Utan, inte alla då, då, flyttar till Stockholm. Ja, och det, det är väldigt bra. Alltså. Mm. Det gjorde inte du? Nej, det gjorde bra. inte jag, av, av andra anledningar. För jag åkte väl ut och reste. Jag var, och reste mycket innan ja. jag kom till Stockholm, så Det var nyttigt för mig. Du, Alla de här stora har du arbetat med, och, och det förstår man när man hör dig. för du har väldigt speciell röst. Men nu är du solo. Är det ändå det roligaste? Alltså, den här skivan är ju ett samarbete också med mm. en kille som heter Bebbe Risenfors mm. i Malmö, eh, som är därifrån. Och hela skivan är ju bara han och jag egentligen. Mm. Så det är ett stort samarbete. I Alla mina skriver är ett samarbete med någon egentligen. Nu, man får låta lyssnarna lyssna och ja, njuta. Ja, det, får det var vi. väldigt roligt att ja. du kom hit. Okay.